Klockan är sent och vi ska redan ut och köra bil. Då ska vi ta bilen och snabbt iväg. Mina vänner, det är så himla härligt att ni är här. Vi ska nämligen ut och flyga idag. Ja, det stämmer. I reklam med Pandai så har vi fått in en massa skolstartprylar till pandai.se. Vart ska vi åka någonstans? New York, Seattle. Så här är det, mina vänner. Ni kanske känner igen att jag har jobbat på som flygvärdinna tidigare. Och det ska jag göra idag igen. Och det är dags att vi ska kliva på faktiskt. Jag tror det. Jag tror att jag ska in här och in till mitt flyg. Även fast man är flygvärdinna så behöver man ju gå igenom scanner och kolla så att allting är okej. Okay. Vilken tur att allting var okej. Okay. Jag tänker att vi ska starta boardingen nu. Och nej, vilket är det vi ska ha då? Nu, New York. New York där. Vi ska till gate 7. Och gate 7 ska vara hitåt. Oj, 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 nu är det bråttom här så att jag missar mitt egna flyg. Jag ser 7 där borta. Vilken tur, 7 är mitt turnummer. Att vi åker för 7 av alla ställen. Så. Nu får jag inte missa flyget som ska gå. Kaptenen är redan före. Jag gillar att kaptenen är rosahårig. Då tar vi och stänger igen. För jag tror att jag var den sista som skulle med det här flyget. Då ska vi ta och stänga igen här. För att vi ska snart borda. Ursäkta du, skulle du kunna sätta... Ja, skulle du kunna knappa bältet? Perfekt. Nu verkar det som att alla är färdiga. Nu ska jag bara sätta mig här först så vi kan åka. Vi är redo. Jag har faktiskt designat det här flygplanet helt själv. Vi är redo att åka nu. Okej, vi åker. Vi flyger nu. Ah, det är lite läskigt men också väldigt kul. Jag brukar oftast vara väldigt spänd när jag ska börja lyfta med ett plan. Spänd och taggad på att man ska hitta på någonting roligt. Okej, nu lyfter vi snart. Yes. Vad långt vårt flygplan är. Håller ni inte med? Och snart så ser vi inte Bloxburg mer. Jag tror att vi snart skulle kunna resa oss upp, men inte riktigt än. Jag tyckte det lät som att det var någon som höll på att trycka på någonting. Att de ville ha hjälp med något. De kanske är törstiga. Eller behöver vi gå och kissa eller någonting. Då ska vi se. Då ska vi servera här. Vi behöver kanske stänga dörren till cockpiten. Och nu är det dags att vi ska servera mat och dryck. Ja, där hade vi toan tydligen. Då ska vi se här. Vem är det som är sugen på någonting gott? Jag ser att du är törstig. Om du vill ha lite kaffe så kommer det här. Så där får du kaffet av mig. Varsågod. Vad skulle du vilja ha för någonting? Det ser ut som att den här personen vill ha något att dricka. Vad vill du ha att dricka? Också kaffe. Okej, då kommer det kaffe här. Det här är så lätt, mina vänner. Och nu ska vi bara ge kaffet. Så där, här har du ditt kaffe. Vem är det med? Det är någon som är hungrig här. Vad vill du ha att äta? Både hungrig och törstig. Vill du ha någonting att dricka? En cola. Vi hade kolan uppe här så att jag ger en cola. Och så vill de ha en kaka att äta också. Ursäkta hen, vad önskar du att äta? Nötmix. Då ska du få en nötmix där. Och då var det helt klart, hörni. Det är rackars bra. Oj. Vi ska se här. Är vi redan typ klara? Kaptenen säger att vi snart ska landa, men då ska vi kolla. Vi behöver ju plocka upp lite skräp och sånt. Självklart. För att vi vill inte ha massa skräp som flyger omkring i kabinen om vi säger så. Då ska vi se. Är det någon mer som har lite skräp? Där har vi skräp. Snyggt! Och efter vi har plockat upp skräpet, vad gör vi då? Jo, vi ska öppna upp toaletten, kolla att det ser fräscht och fint ut. Japp, det gör det. Vi stänger dörren igen. Och sen så ska vi se till så att alla har bälte på sig. Nu ska vi se här. Ser bra ut. Jag vet inte riktigt om jag ser något bälte. Kan du knappa bältet, är du snäll? Tack. Och du då, skulle du kunna ta upp din brick?
Ja, så ja. Och du ser väl bra ut, men det är någonting. Kan du knäppa bältet? Nej, det är det inte. I så fall, okej, det kan du rätta upp din stol, det är det. Och här har vi både brickan och bältet som, nej, både brickan och stolen som vi behöver fixa. Gud, vad sur du ser ut. Sådär. Då tror jag faktiskt vi typ är redo för landning. Jag trycker på redo för landning. Så ska vi se då om vi kommer ner på marken igen. Ja, nu känner jag det. Nu känner jag. Nu är vi verkligen snart där. Ja, titta. Vi ser ju faktiskt. Vi ser ju husen här nu. Okej, det gäller att vi prickar rätt här nu. Det här ska bli så spännande. Och snart landar vi. Nu landar vi. Nu. Oj. Nu är vi på marken. Vilken tur, hörni. Nu är vi på marken igen. Nu kan vi öppna upp cockpiten. Och snart kan vi faktiskt öppna upp så att vi kan släppa ut våra passagerare. Ja. Alla har så himla bråttom ut. Jag förstår inte. Alla är väl taggade på sina fina resor de har planerat. Hej då! Tack så mycket! Tack så mycket för att ni flög med Yumi Airways! Okej, då ska vi se. Ingen som har glömt någonting. Vi ska se här. Öppnar upp alla ordentligt för att förbereda till nästa flygtur. Då tycker jag att vi måste, nu när vi är i New York, måste vi undersöka hur ser New Yorks flygplats ut. Väldigt fin. Stor är den också. Åh, titta. Där är ju kaptenen. Oj. Kanske fel sida. Så. När man är i New York. Jajamän, vi har redan åkt in till stan. Själva Times Square kommer vi fram till nu. När man är inne i New York så måste vi besöka Times Square. Wow, alltså ser ni alla byggnader? Det här är så coolt. Åh, jag önskar bara att mormor, Sara och Mia vore här. Det vore så härligt om vi kunde dela den här upplevelsen tillsammans. Ja, vi kommer göra det så småningom. Ha det bra nu så syns vi i en annan video. Hejdå!